Jag heter Jenny Silva och sjunger Something in Your Eyes. Staden jag ska tävla i är Luleå. Där har jag varit ett par gånger och tycker att det är väldigt vackert. Helsingborg är staden som jag är född i. Jag är uppvuxen i Dalarna och i nordvästra Skåne, Ängelholm. Mina intressen är väl ganska så konstorienterade. Jag tycker om allt ifrån foto, film, jag tycker om graffiti, street art. Det är en häftig uttrycksform tycker jag. Favoriträtten måste väl vara mormors äggakaka. Har du läst allting om mig nu? I så fall så kan du gå ner där om du vill och skriva ut min autograf. Thank you.